Hej, det här är Sarah Dawn Finer och jag är årets julvärdinna i år på SVT. Jag vill passa på att önska er redan nu en riktigt god jul och också påminna er om att ni kan skicka in er egen julhälsning på svt.se till mig eller till någon annan om ni vill. Vi ses på julafton. God jul!